Varmt välkomna allihopa, mitt namn är Peter Wikström. Idag sitter vi i en fantastisk lägenhet i Gamla stan. Jag har en mycket speciell artist med idag som vi kommer sitta och prata lite med. Och på slutet har vi även repat in en liten låt som blir helt en mycket speciell version. Så jag tycker ni ska stanna och lyssna. Varmt välkommen Jasmine Karra. Tack så mycket. Härligt. Hej. Hej, vad roligt att ha dig här på besök. Ja, kul att få komma. Det var ju så häftigt när vi stod och spelade in för 2 dagar sedan. Och jag hade skrivit till dig på Instagram så här. Och så bara, men kan inte du komma och spela in liksom på antingen då eller på lördag liksom. Och så typ skriver du på sms liksom. Eller så ringer du så här. Bara, jag kan komma nu så här. Och vanligtvis så brukar det vara ganska svårt. Liksom, det brukar ta ganska mycket tid att boka in artister så, eller det brukar vara ganska krångligt, men det är så härligt att du hade en sån härlig energi, märkte direkt att du bara jag kommer nu liksom. Jag bara, shit, nej, vi måste nog förbereda lite liksom. Ja. Och så fick vi till idag liksom, så det känns jätteroligt. Ja, jättekul. Alltså, det är roligast när det blir spontant, tycker jag. Jag är så här, jag är sjukt nyfiken av mig och jag vill ju lära massa av det liksom, så att jag tror att varje människa liksom går igenom minst en stor svårighet i livet liksom. Och att antingen kommer den tidigt eller det kan komma sent i livet liksom. Men jag tror alla går igenom något slags trauma eller någon slags stor utmaning liksom. Jag läste en intervju med det att när du var 13 så hamnade du i en väldigt destruktiv relation. Hur hände det? Hur kom det sig att det hände liksom? Alltså, det är en ganska lång historia, men alltså, när man läser boktiteln, alltså hälsa henne att hon ska dö, då tänker man ju, gud, vad är det här för hemsk historia? Men det är ju också väldigt mycket, men samtidigt så målet, eller varför jag ville släppa den här boken, det var ju mer för att lyfta fram det positiva med det som hade varit jobbigt, alltså det som var bra och kom ur den situationen. Så ja, det var en väldigt destruktiv relation i mina tonår, alltså min första kärlek. Som jag blev helt, alltså, helt down in. Liksom, och jag tror mycket, alltså, anledningen varför det gick så djupt var nog att, nej, men så här, efterhand kan jag ju se att det var för att jag var så pass svag i mig själv, att nästan som att man letade efter någon som kunde kontrollera en. Eftersom att man inte hade riktigt kontroll på sig själv. Liksom. Sen efter det då så, ja, det var en lång historia, men väldigt destruktiv, alltså allt från psykiskt och fysisk våld till, eller misshandel till, ja, bara jobbigt. Men det slutade också alltså på, det slutade med att jag hade skrivit ett avskedsbrev till min familj, tagit alla tabletter som fanns hemma och åkt in på intensiven, för att min mamma kom liksom i sista sekund typ, och hittade mig där, och så kom jag in på intensiven och sen på psyket i 2 månader. Och där inne på psyket så hände det bästa som hänt i mitt liv istället. Och det var att min kontaktperson där inne kom in en dag på mitt rum med en gitarr och sa att, ja, men jag har hört att du gillar musik, så här, kan du spela lite på den här gitarren om du vill? Så han lämnade den i alla fall på mitt rum. Och först i början var jag så här, när man har så pass dåligt självförtroende så tror man ju så här, men gud, jag kan ju inte det här och så här. Men det finns ändå samtidigt inget annat att göra där. Så det är klart, då började jag ju spela gitarr. Och jag minns att när jag spelade gitarr då för första gången på så lång tid, så bara var det som att, ja, men det var som att rena själen liksom. Det var som att man bara, du vet ju hur det är när man musicerar så. Så händer någonting. Och man vet egentligen inte vad det är. Man kan inte förklara det liksom. Men ja, det var en sjukt häftig känsla. Och det gjorde att jag liksom kände att, ja, men nu är någonting jag vill vakna upp till. Sådär. Någonting som jag vill göra imorgon. Jag vill spela gitarr igen. Jag vill ha den här känslan igen. Som, ja, som man inte kunde riktigt förklara. Och sen så, så jag började spela gitarr väldigt mycket där inne på psyket då. Och en tjej som bodde i rummet bredvid, eller som, ja, också låg inne då. Hon gillade att skriva dikter, så att jag frågade henne så här, kan jag få ta någon av dina dikter och sätta musik till? Yeah.
Och så blev jag låtskrivare. Eller ja, egentligen så var det var väl inte värsta låtarna då på den tiden. Men det var ändå så här ett steg i den riktningen. Så vi började liksom... Ja, vi började uppträda för avdelningen lite grann. Så här. Mm. Ja. Sen tog ju inte det så här, åh, nu blev det bra över en natt. Men det var ändå så här, det var en bra... Alltså det var ett startskott liksom för att... Sen kommer man ju, gick jag tillbaks flera gånger också. Både till den här killen och till det här dåliga måendet liksom. Mm. Så att det klart tog flera år att bygga upp det. Men det var ändå så här, så fort någonting blev jobbigt igen då använde jag hela tiden så här, den här känslan som jag fick av musiken. Att bygga upp det på. Och liksom, ja, musiken gav mig hopp också. Alltså det var så här, ja men... Jag vill göra musik liksom. Och då, därav fick jag det här målet att åka till USA senare. Mm. Men hur var livet åt musik. Hur var det? Blev musiken liksom som en... Eller blev det tuffa som hänt som en drivkraft som du har kunnat använda i musiken? Ja, absolut. Mm. Ja. Alltså, jo, jag känner ju att... Sen också väldigt mycket därav som jag förstår... Alltså, just varför jag... För jag valde ju blues som första utgivning liksom. När jag... träffade mitt skivbolag i Sverige och skulle få göra ett album med dem. Och de frågade mig så här, vad vill jag ha för typ av musik? Och alla andra hade sagt nej när jag sa det. Men de sa att de hakar på det här liksom med blues-soulen. Mm. Och jag bara, jag vill köra blues. och många var så här, vad vet hon om blues? Hon är 18 år liksom. Mm. Men jag visste ju exakt känslan. Alltså jag visste vad jag pratade om liksom. När jag sjöng om den här smärtan och... Ja. Mm. Men om vi går tillbaka lite först bara. Vad tror du liksom någon som är ung i den situationen liksom? Vad är liksom red flags? De ska tänka, alltså, är det någonting man kan när man är ung och letar relation liksom, eller träffa någon liksom? Fanns det red flags som inte du såg? Alltså så här varningstecken liksom? Jo, det fanns det nog väldigt många, men samtidigt så alltså det finns, på ett sätt så kan man se dem, men ändå så är man blind så är man. Och det är väldigt, väldigt vanligt att det händer i den åldern. Men då kanske det kan hjälpa mig liksom att få höra vad andra har gått igenom tidigare. Att så här, det finns ändå ljus. Liksom. Det blir väldigt lätt att man tänker att det här, den här liksom, är särskilt med ens första kärlek. Då, att så här, men det ska vara vi för livet ut. Liksom. Mm. Och nu är jag ju så här, gud, tack gud att inte det... Ja. Att det inte var så. Men ja, alltså, att man, det kan vara svårt att se att det finns bättre för en. Det är så pass otroligt stor värld vi lever i. Och det finns ju miljarder människor. Mm. Miljarders, miljarders människor. Som alla har någonting som liksom... För det är häftigt. För när man ser det, eller alltså man upplever det som en väldigt så här sprudlande person idag som har... en stark energi och du gör saker på ditt sätt. Så att det känns som att du har gjort någonting väldigt rätt efter det här. Liksom. Att kanske det gjorde dig att den händelsen fick dig att liksom välja på något sätt. Mm. Och kanske bli ännu starkare än många som inte har haft en sån situation, eller? Ja precis. Alltså, det måste väl nog nästan säga att för mig är det ju, har ju varit musiken som har varit både räddaren och också så här, där jag har byggt allting på, kan man säga. Så jag bestämde ju verkligen så här, ja, men jag ska ge mitt liv till musiken. Och det som var bra med att det just var musik i mitt fall och att det inte är på någon person. För att människor kan alltid komma och gå. Mm. Medan har du någonting du tycker om att göra eller någon passion, det kan inte svika än. Liksom. Mm. Det kan aldrig gå fel om du gör någonting med ditt hjärta som är något och inte någon liksom. Alltså sätta mål är en väldigt bra grej för att hålla fokus och för att också liksom, ja. För när du, och det som är häftigt också det är att jag hade nog aldrig kunnat tro att följa hjärtat med att göra musik skulle kunna ta mig till så många ställen jag har fått vara på i världen. Mm. Så många människor jag har kommit nära som jag aldrig annars skulle träffat kanske. Och som har varit så här sjukt häftigt liksom. Så att, ja. Men jag tror verkligen på det. Att sätta mål som är något och inte någon. Och liksom hela tiden ha något större att sträva efter. Liksom. För det känns som att du har ett starkt... Liksom, du är på väg någonstans. Även nu när de gångerna vi har pratat. Att det känns som att du har liksom en inre... Alltså stark inre drivkraft. Liksom. Jag tänker även på det som när du...
du var 18 och åkte till, var det New York? Ja, precis. Och, ja. Liksom gick runt och bankade på skivbolags dörrar och alltså folk släppte inte in det. Du stod på gatan och spelade liksom utanför och de hotade med att ringa polisen. Det är ju så här sjukt modigt. Det är sjukt modigt. Hur gör du för att hitta, men alltså, hitta sånt mod? Liksom? Just den grejen då. Mm. Alltså då kände jag ju så här, ingen känner mig i New York. Mm. Vad har jag att förlora? Lite så här, antingen kan jag vara kvar i Örebro, sitta och vara deprimerad och tycka synd om mig själv liksom. Eller så gör jag någonting som... Och sen också, jag tycker att många, jag har hört många säga att sätt inte för stora mål för då blir man deprimerad. Eller så. Medan jag tror ju tvärtom. Jag tror att sätt större mål än vad du tror du klarar av. För då när du väl kommer dit, då är det så här, jag kan göra allt. Mm. Alltså, för det kan du. Alltså, allt du kan se och drömma om, det kan du göra. Det är så här, du menar, det är samma sak som, vad ska vi ta som exempel? En iPhone till exempel. Så på 80-talet typ. Så kunde man höra komiker säga, ja men om 20 år så kan vi se varandra, ha ha ha, liksom. Mm. Och nu sitter ju folk, nu kan vi ju sitta och se varandra på telefonen. Mm. Och likadant med flygplan, liksom. Det var någon som sa, ja men jag ska flyga. Alltså, medan han sa, nej det går inte, det är helt... Så jag menar, vi har ju hela tiden sett sådana mirakel, eller vad man ska säga, hända som människor har utfört. Mm. Så varför skulle inte du kunna göra något sånt? Också, jag upplever att om jag sätter högre mål, så det där jag försökte göra innan, då blir det jättelätt. Ja. Det är ganska konstigt. Ja, precis. Eller för att man är fokad på något helt annat. Exakt. Något som är mycket längre fram, liksom. Mm. Så då blir det andra småpotatis, liksom. Där man har gått haft problem innan, liksom. Precis. Ja, nej, men det är viktigt att våga drömma, tror jag. Gör du det, liksom? Är något du tänker på, eller har det alltid varit så, liksom? Nej, men jag har blivit ganska strukturerad, alltså, tror det eller ej, för jag kan vara också ostrukturerad. Men just när det gäller mina mål så är jag väldigt strukturerad. Mm. Så alltså, varje år så skriver jag en lista med mål som jag vill få gjort. Det året, eller? Precis, ja. Och sen så kanske inte alla slår in, men oftast är det några som slår in i alla fall. Och det är ofta sådana som man inte trodde skulle kunna vara möjligt nästan, men som är lite för stora för att drömma om. Till exempel, vad ska vi ha som exempel då? Det här är skitspännande. Ja, nej, men alltså som till exempel det året som jag släppte min platta, min första platta. Då hade jag som mållista, eller när det var kanske något år innan, så hade jag en mållista att säga. Jag ska åka till New York och jag ska släppa bok. Fast då trodde jag inte att det skulle bli en här som bok. Då, jag trodde det skulle bli någon roman liksom. Släppa CD och vad hade jag mer för något? Jag flyttade från Örebro kanske det var. Mm. Och allting hände ju då. Och det var ju så här för mig jättestora mål. Och som ingen någonsin trodde att jag skulle göra. Ja. Alltså varken från alla man har växt upp med till, ja, du vet. Och hur lång tid tog det innan liksom du gjorde de sakerna? Eller? Alltså det tog ju lite längre tid än vad jag hade på den här tidsramen. Men det hände i alla fall. För jag visste att det stod där. Och jag hade utfört första steget, vilket var att skriva ner det. För det är alltid... Det är det som är så bra med att skriva ner mål just. För att när man skriver ner saker, då har man gjort första handlingen mot sitt mål. Liksom. Så att, ja, det är en stark rekommendation att skriva ner mål. Och sen även så här, nu har jag blivit så här att nu har jag börjat bryta ner dem. I så här. Okej, till exempel i år så vill jag också släppa album och kanske en till bok. Och så här. Och då har jag brytit ner det sen till att i januari, då ska jag få det här gjort. Då ska två låtar var inspelade till exempel. Mm. Mixade och masterade i slutet av mars. I juni ska det vara klart. Sen kanske det blir lite senare, men det blir i alla fall när man... Då har du liksom en rakt... Alltså du skriver först målen och sen så skriver du ner en plan. Hur jag ska nå målen. Mm. Ja. Fan, det här tycker jag är jätteintressant. Men sen, ja, men det är sjukt nice. Ja, och sen också kan man ju... Sen också väldigt, ibland är det bra också att efterforska lite. Så här, varför vill jag det här? Mm. För det kan trigga en ännu mer till att verkligen vilja göra det liksom. Mm. Det är som vi med musik. Hur gör du då? Ja, men alltså till exempel som musik för mig. Det var, från början var det så här, ja det är en jättekul grej innan allting det här hade hänt. Och då tyckte jag det var skitkul att stå på scen och så här. Men sen när jag började tänka på så här, varför vill jag egentligen göra det här? Mm. Och tänker så här, att, men alltså varför det här känns som att, för mig, jag känner ju att det här är mitt purpose liksom. Mm. Eller min mening med livet. Och det är också för att jag vet ju någonstans att så här, Det finns ju en anledning varför jag vill stå inför så många människor. Och när jag står på scenen, man känner sig mer som en, nästan som en liten spindel i nätet som bara liksom slänger ut trådar till människor och connectar dem. Mm.
Förstår du vad jag menar? Eller har du någonsin känt det liksom, när du gör musik, att om någon lyssnar, nu låter det här skitflummigt, men jag kan ändå känna så här att, ja, men du vet, du bara känner att någonting händer i den här energin liksom. Är det som att du är någon, du gör det möjligt för dem att connecta i den energin med din musik? Ja, kanske? På något sätt. Ja, precis. Alltså, ja, lika som sport liksom. Det för ju samman människor. Mm. Och alla vill ju, alltså, på något sätt så är det ju det man är ute efter i livet. Man vill sprida kärlek på något sätt. Mm. Alltså, och sprida glädje och känna så här att man ger någonting till den här världen. För att the end of the day, när vi dör så vi finns ju inte. Mm. Men vad vill vi lämna efter oss? Mm. Liksom? Och det kan vara en bra tanke så här, att när man väljer liksom, val i livet. För vi alla gör det på något sätt. Jag vet till exempel min pappa som är busschaufför. Han har ju fått höra flera gånger att ja, men det är ju stans gladaste busschaufför. Så här. Han spelar liksom hög musik och skrattar. Och... Medan från början så var ju inte hans tanke att så här, jag ska bli glädjespridare. Men, men han gör ändå så pass mycket för människor som ger ringa till vatten till nästa. Liksom. Mm. Så till exempel om en lärare kommer in till exempel på bussen och han säger ha en trevlig dag och så där. Så kanske den är lycklig liksom, och sprider det vidare till sina elever som sprider vidare till nästa. Och så, här. Så det blir så mycket större än vad man tror, vad man än gör. Så det behöver inte vara att du är en superstjärna eller idrottsproffs eller musiker. Men alla hittar sin grej liksom. Och sprider någon slags positiv energi i det man gör. Ja, liksom. Precis. Men sjukt intressant det här med målen. Liksom. Vad har du lärt? Vad tar du inspiration om det? Om, eller de här sakerna liksom. Ja, alltså. Ja, men det blev bara så faktiskt. Är det något du har liksom kommit på själv? Eller ett system du har kommit på själv? Eller? Alltså min första mållista skrev jag när jag var 16. Mm. Det är ju sjukt ovanligt. Ja, det var, på den tiden var det faktiskt ganska ovanligt. Nu är det ju väldigt mycket så här. Nu kan man ju se på YouTube. Det finns hur mycket som helst här. Och självhjälpsböcker och du vet, inspirerande klipp. Det är en jättebra grej att göra och titta på klipp och sånt där. Mm. Men sen också tror jag det hjälper inte att bara titta och lyssna liksom. Nej, men att göra det liksom. Så första action är i alla fall absolut viktigast. Att, så, vad kan jag göra nu? Mm. Och sen så kommer du komma på nästa steg och sen rullar det på av sig själv liksom. Mm. Men just att ta första steget. Och det, man får jag får en stark upplevelse av det att du har liksom en, jag har säkert sagt det tidigare nu, men att för du gör saker lite annorlunda än andra artister i Sverige till exempel. Du gör, ja, men som du sa, nu ska jag göra blues liksom. Det känns som att du har en väldigt stark, långsiktig inre vision om vad du vill göra. Och så gör du det. Och så får de andra haka på dig istället för att du hakar på dem. Ja. Eller? Jo, precis. Alltså, och sen är det så här, med mycket annat så bryr jag mig inte så mycket. Det är så här, whatever. Men just när det gäller musiken så är ju det som mitt lilla barn, eller vad man ska säga. Ja. Så att det är ju allt jag bryr mig om. Liksom. Eftersom att det är så pass viktigt att det kommer rätt till människor som man ska beröra. Då. Att, och sen också att jag tror också det är väldigt viktigt just när man gör någonting som kommer från sitt hjärta. Att man kan inte ljuga för sig själv heller. Mm. Det är jätteviktigt att man gör det man tror på. Och så här, för som sagt, jag har fått höra flera gånger att du borde göra pop eller du borde låta mer som den här artisten eller det som finns på radio. Liksom. Medan jag tror att, för det första så finns det ingen så här klar formel på hur man skriver en hit. Jo, det kanske det gör, visst. Vissa ackord är ju hits-ackord till exempel. Men å andra sidan, om inte du tror på det, vem ska tro på det? Mm. Jag vet, alltså jag har faktiskt, nu kan jag ju berätta om en sak som kanske inte så många vet, men till exempel så när jag var med i Melodifestivalen med Gravity så var det ett ganska bra exempel. Jag kände liksom när jag stod där, för först när vi skrev låten så var det bara gitarr och sång. Mm. Och då tänkte jag, ja men det här går nog bra att prodda upp liksom och göra något bra av. Men när jag stod på scenen där så kände jag så här, det här är helt rätt publik, det är ett grymt forum att vara med, men det är fel låt. Mm. Och jag trodde inte på det. Och hur ska då svenska folket tro på något som jag inte tror på? Nej, precis. Det går ju inte. Så det var också så här en tankeställare till mig. Liksom, just med varför jag gör det här. Liksom. Så att det är liksom aligned med, ja, med det du tror på och det du vill. Liksom. Precis, för annars är det ju helt meningslöst. Mm. Om du ljuger för dig själv och ljuger för andra, då är det ingen...
då har man helt tappat meningen med det. Mm. Alltså det känns som att du har liksom gjort ett aktivt val att välja glädje, positivitet och du har valt bort liksom alkohol och droger liksom. Alltså det känns också som så här väldigt som success people gör liksom. Ja. Kan du berätta mer om det valet? Alltså jag vet inte, för mig är det inte så här alltså jag var tvungen. Mm. Det var allt eller inget, så antingen så skulle jag dricka till jag inte kan stå upp eller så så måste jag sluta. Mm. Så att ja, jag var tvungen att sluta. Mm. Ja. Men du kanske är en sån person som går all in. Ja, ja, ja. Och antingen så blir det så då måste du välja att lägga det på det positiva. Mm. Men då blir det också jäkligt bra. Ja, precis. Alltså, sen, alltså, det är klart, jag har ju också dåliga dagar. Alltså, mm. Och då är det inte så här, ja, lite dåligt. Utan då är det verkligen så här, att gråta en dag i sträck. Och då stänger jag inne mig. Men sen blir det ju bra igen. Så det är ju det man lever för. Det är ju de här topparna, liksom. För det är också någonting som kan vara, alltså väldigt många som kan ha de här kurvorna. Mm. Men då är det ju, det som är bra att veta om det är att det finns ju bra dagar. Och det är de man får fokusera på liksom. Mm. Snart kommer en bra dag, håll ut typ. Du spelat för Beyoncé och Jay-Z en gång på en klubb. Hur var det? Ja, alltså det var ju bara ren tur faktiskt. De bara råkade vara där. Ja. Så att, ja, det var jättenervöst. Ja. Men kul såklart. Ja. Visst sa... Ni pratade lite efter, eller var det? Ja, alltså vi sprang efter Beyoncé på toan. Och frågade om att ta bild och sådär. Och ja, hon gillade ju showen då, sa hon. Så. Men det, var, det som är lite komiskt också, det var ju det som gjorde att jag sen fick skivkontrakt i Sverige. Mm. Fast ni hade varit på skivbolaget i flera år och bara, kom igen, signa mig! Så, här. Mm. Så var det ändå en bild med Beyoncé som till sist avgjorde. Ha. Sjukt. Men jag tror fortfarande på kämpandet. Jag tror. Men hur många gånger blev det liksom, fick du nej innan det hände liksom? Nu, jag har ingen aning. Det var så många gånger. Jag tror många tror så här, många provar och sen så funkar det inte, så testar de inte igen. Ja. För de förstår inte att det här med, jag pratade med Andreas Karlsson, då sa han att även idag så har han, precis. Han liksom, ett normalt läge för honom, det är att han får 9 nej och ett precis. Ja. Precis, ja, samma här. Ja. Även idag. Men jag tror det har inte så många förstått liksom. Nej. Många slutar efter första eller andra nejet liksom. Mm. Men alltså, så här är det. När du har insett att så här, det finns inget annat. Då spelar det ingen roll längre. Alltså för till exempel, ett annat exempel då. Jag gjorde en röstoperation, eller stämmansoperation. Mm. För 2 år sedan, vilket var så här, det är absolut värsta mardröm. Alltså för mig är det liksom värre nästan än att operera hjärtat. För att så här, utan rösten, vad är man då? Mm. Eller liksom, och det var också där också jag insåg ännu mer. Att, för det var en läkare innan som sa att ja, men det här är ganska vanligt att artister får. Så du kanske ska tänka på att göra något annat ett tag. Mm. Och jag sa till henne så här, utan att tänka, bara, men det är precis som att jag ska be dig sluta andas. Mm. För mig var det lika, alltså det var liksom precis samma sak. Mm. Så då var det så här. Ja, och även också att operationen gick bra när det är så pass stor chans att det kan gå dåligt. För att det är verkligen så här 50-50 chans. Mm. Då var det så här ännu mer solklart att ja, det finns ingenting. Jag har bestämt mig, jag ska göra musik, punkt slut. Mm. För det kommer alltid komma så här liksom problem och negativa saker kommer hända till en. Men har man bestämt sig så har man bestämt sig. Vill man, du måste liksom vilja det mer än något annat. Mm. Och om du inte gör det, då kommer du hitta det du vill göra mer än allt annat. Så det finns någonting för alla. Det är det jag vill komma till. Sjukt intressant. Sjukt intressant att höra också dig berätta om ja, men den sidan. Liksom. Den drivna, målriktade personligheten i det. Liksom. Sjukt intressant att höra. Hur är det att bo i New York nu? Nej, ja. Nu är det New York. Ja, nu är det New York. Jo, men jag älskar New York, det gör jag. Alltså, Örebro kommer ju också såklart vara hemma jämt för mig. Mm. Men jag flyttade ifrån LA som jag bodde i 3 år. Och det kändes jätterätt. För redan från början i LA så kände jag så här, man kände sig aldrig hemma där. Och sen så hade jag liksom den här
dåliga magkänslan redan när jag flyttade dit. Men alla var så här, men ha tålamod. Jag bara, okej, jag ska ha tålamod nu. För jag vet, jag har skitdåligt tålamod. Mm. Men sen så blev det aldrig bra, liksom. Mm. Och du vet, det var, även där så det är alltid viktigt att lyssna på sin magkänsla. För jag fick flera så här signs om att det var fel. Alltså allt som kunde gå fel hände där. Det var ju dels röstproblemen då, som jag aldrig haft förut. Jag har aldrig haft problem att sjunga, liksom. Mm. Och bilen gick sönder hela tiden och det var svårt med papper där och det var hela tiden grejer som dök upp, liksom. Mm. Men sen när jag kom till New York igen, då var det direkt så här, bra grejer som hände och ja, tror det är viktigt att lyssna på sådana signs. Mm. Sjukt intressant. Jättetrevligt att du ville ta dig tiden. Ja, men tack för att du fick komma. Ja, helt fantastiskt. Och vi ska bjuda på en låt som vi har repat in. Och innan dess så vill jag fråga, vem vill ni att jag ska intervjua och spela mig nästa vecka? Så att skriv det i kommentarerna här under så ska vi se om vi kan ordna det. Nu ska jag hämta en gitarr så ska vi köra en härlig låt tillsammans. Ja!